Ja, hur kommer det sig att du har engagerat dig i humanisterna? Jag tror att jag blev sekulär humanist någonstans när jag var ungefär 15 år gammal. Jag gick, konfirmerade mig i Svenska kyrkan. Du med? Ja, jag med. Och jag försökte verkligen att läsa och förstå och tro på den här Gud och de här berättelserna som fanns. Så jag ställde många kritiska frågor till prästen. Och jag pratade med min mamma hemma, för hon var också troende. Men någonstans där som 15-åring så hade jag också insett att mamma visste ju inte alls. Och varför skulle jag tro på den kristna guden bara för att min mamma trodde på den kristna guden? Hade jag då fötts med muslimska föräldrar så kanske jag skulle ha valt den muslimska guden istället. Och någonstans där så tänkte jag att jag måste ju välja vilken religion jag tror på. Så började jag läsa om olika religioner och blev väldigt tydlig för mig att allt detta var sagor, konstruktioner som människan hade skapat, som vi inte fanns en större anledning att tro på mer än just som konstruktioner och berättelser. Och därför tror jag såldes fröet hos mig, att jag tror att ansvaret ligger hos oss människor, att det finns ingen högre makt som kan hjälpa oss, som kan styra oss, utan att vi själva måste ta ansvar för den här planeten vi bor på, och att vi måste använda vårt eget förnuft och våra medkänsla till att hjälpa andra människor och ta hand om både planet och samhällen så gott vi kan. Mm. Du har ju i ditt yrke ägnat dig åt något som man kanske får kalla för sanningsbegrepp, i och med att du är intresserad av matematik, och det är väl egentligen den enda sanningen som man kan vara riktigt säker på. Hur har det påverkat ditt val av att engagera dig inom humanismen? Finns det någon koppling däremellan? Ja, det är en bra fråga. Jag är professor i matematik på KTH, Kungliga Tekniska Högskolan här i Stockholm. Ja, det har kanske framförallt påverkat mig så att jag gillar att fundera och tänka och analysera och vända och vrida på olika begrepp. Och att jag tror att vi människor är rätt så bra på det överhuvudtaget. Så att jag har ett förtroende för människans förmåga att komma fram till bra slutsatser när man tänker. Mm. Så men tydligt har det påverkat mig. Samtidigt så finns det ju väldigt många som tänker som kommer fram till ganska tokiga saker också. Ja! Så vad är lösningen? Ja, det är ju jätteproblem. Varför gör de det? Ja, det handlar ju om att man får argumentera emot och förklara att det där är ju fel. Mm. Och då är det mest frustrerande av allt. Det är så att, jo, men det står i våran bok, säger vissa som kommer fram till tokiga slutsatser. Titta här. Den här boken som skrevs för 2000 år sedan. Där står det så, och alltså är det sant. Och det där är ett argument som jag inte tycker håller. Det är överhuvudtaget inte ett argument i en diskussion. Mm. Utan det finns ju många då som har tokiga saker och kommer fram till konstiga idéer. Då måste man ju försöka förklara att det där är fel. Och se till att inte andra börjar tro på samma idéer. Men du har ju varit engagerad i skolfrågor och liknande tidigare. Och jag antar att de här bitarna kommer in där också. Vad är det du brinner för på det området om vi pratar om kunskap? Ja, för mig, kunskap för mig är att unga människor ska få komma i kontakt med många olika sorters idéer. Och själva få fundera. Och där tycker jag det är jätteproblem med religiösa friskolor. För att då har föräldrarna gett dem en världsbild. Och så kommer till skolan och där får man exakt samma världsbild. Men man får aldrig någon chans att fundera på alternativa världsbilder. Och kanske bilda sin egen uppfattning fri från den som sina föräldrars uppfattning. Det tycker jag är en av de viktigaste frågorna. Och att man... En annan viktig fråga i skolan är ju att faktum att det faktiskt finns saker som är sanna. Man kan ju, alltså, inom matematiken åtminstone. Ja, i matematiken. Ja. Så är det, och de övriga är nästan sanna. Ja, man kan ju, även inom matematiken kan man ifrågasätta. Mm. Alltså, vi säger att 1 plus 1 är 2. Ja, men det är bara en definition vi har gjort, vi säga efterhand. Och, så man kan alltid ifrågasätta på något filosofiskt plan. Precis. På samma sätt som man på ett filosofiskt plan kan ifrågasätta, finns verkligen gravitationen? Ja, precis. Mm. Jo, men vi har hittills alltid sett att saker faller neråt. Så de börjar nog inte falla uppåt imorgon. Precis. Så att, och det där, att då bara hävda att gravitationen är en teori lika bra som religiösa teorier, det är ju bara tokigt. Ja. Va? Man kan inte ha en sån relativistisk kunskapssyn. Utan det finns saker som för alla praktiska ändamål faktiskt är sanna. Mm.